6229. På 1990-talet var det dyrt att använda mobiltelefon. De flesta av er kanske vet ingenting om detta. Ja, men det var dyrt då, faktiskt. Månadskostnaden för olika samtalstider med två gamla abonnemang visas i diagrammet. En för budget, det blåa, och ekonomi för det röda. Hur mycket kostade det att ringa 100 minuter med de två abonnemangen? Ska vi titta på månadskostnad i kronor. Här, 100 där. Så ja. Vi tittar först på ekonomi. Ekonomi. Abonnemanget då. Då har vi 100, 150 kronor. Här är, antar jag, det 100 där. Ja, precis. Okej. Budget. Budget då. Ja, där är det. Om det är 300. Kan kanske tänka att det blir 325. Därför i mitten ska det 350 och 325 cirka kronor. B. Hur mycket behövde man ringa för att tjäna på abonnemanget ekonomi? Ja då. Då måste man ringa från ekonomi där till där. Hur många minuter är det? Och om det här är 50 så ja, i mitten är 25 och det kan vara cirka mellan 40 minuter till 200 minuter. Så, se. Beskriv de två typerna av abonnemang. Var för sig, glöm inte kostnad per minut. Ja, okej. Okay. Ja, vi börjar med ekonomi då. Ekonomi, kostnaden är i lika med. Då betalar du 150 för första 100 minuter. Därefter blir det, vad blir det nu då? 150. Vi tittar på 150, 600. Så 600 minus 150 dividerat med hur många minuter är det? Från 200 till 100. Så, vad blir det då? 450 dividerat med 100. 4,5. Därefter 4,5 kronor per minut. Så 150 kronor först. För första 100 minuter. Därefter 4,5 kronor per minut. Budget. Budget blir 50. I är lika med 50. Och därmed. Hur mycket kostar det då? Vad blir det? 600 minus 50 i 200 minuter. Så har vi 550 dividerat med 200. Det blir 5,5 dividerat med 2. Vad blir det då? 2,15, 7,5.
2,75 kronor per minut.